Det er din, Ole. Legg tilbake! Fort! Fan vad gött, Nolle! Bra, Nolle! Hej, Jonte, bakom! Tobbe, Tobbe! Petter, du har vänster. Petter, du har vänster. Släpp över till Tobbe. Jonas, här är ut du. Ut du, ut du. Bra, det är bra, Jonas! Härligt, Jonas! Fan vad gött! Bra, Jonas! Köpa, Jonte! Uff, bra, Jonte! Kom rätt, kom rätt! Nej. Häng upp! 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 Kan vi inte gå till förskott? 3-0 här vore fint. Då springer vi. Kolla Mats. Mats, för fan. Mats säger han. Järro! Fan vad gött, Mats! Fan vad gött! Vadå? Fan vad gött! Är det Dragon? Hej Ali! I form av Mats som har gjort sitt sista mål för dagen. Och Filip! Aj, aj, aj. Det är bra ändå. Det var nära. Jag har filmat klart. Ja, du får filma. Champagne, you know. Ja, gött att se. Ja, ni får komma in. Hej, men. Vi rusar ut. Ja, vi går ut och känns om det. Nej, men man måste känna in saker. Ja, då känner in saker. 20 år. Okej, här mål! Rån! Murata! Upp Simon, jag mål! Sula! Ja! Härligt, vad gött, Simon! Fan, alltså, jag gråter nu sen. Se. Jarro! Fan, vad gött! Ja! Fan, vad gött! Dragon! Till det förlorade året.